Vi har tidigare pratat väldigt mycket om vad målstyrning är för någonting och hur man ska jobba med målstyrning för att det ska fungera. Senaste veckan så pratade vi också om vad strategi är för någonting. Idag tänkte jag prata om hur både målstyrning och strategi faktiskt hänger ihop i ett större sammanhang utifrån affärsplaneringsprocessen. Låt mig visa hur jag faktiskt tycker att det här bör hänga ihop om vi tänker utifrån en affärsplan till exempel. Med det gäller affärsplanering så kan man ju tänka utifrån två dimensioner. Den ena är tidsaxeln och den andra är abstraktionsgrad på det man faktiskt tar fram. Och de flesta affärsplaneringsprocesser börjar ju med någon typ av vision. Den ligger långt bort i tiden och därmed har de också en väldigt hög abstraktionsgrad. För att öka agerbarheten i sin vision så översätter man den i en strategi. Strategin ligger ofta på en lite kortare tid, 1-3 år fram i tiden, och har därmed också en lägre abstraktionsgrad, alltså högre konkretiseringsgrad. Men för att ytterligare öka agerbarheten i sin strategi, vilket vi pratade om förra gången, så översätter man den i mål. Nu börjar vi komma ner på kanske ett års tidshorisont och därmed klart mycket högre agerbarhet. Ytterligare agerbarhet når man om man bryter ner sina mål i vad jag brukar kalla för fokusområden. Det vill säga, här pratar om vilket beteende som krävs för att nå ett specifikt mål. Och först när vi är nere på den här nivån så börjar vi närma oss realtid och nuet och kan börja prata om aktiviteter. Och den här kedjan, det är ju inte rocket science i sig på något sätt. Men det intressanta med den här kedjan, det är att det är så otroligt viktigt att få allting att hänga ihop. Från vision, över strategi, ner i mål, fokusområden och aktiviteter. Och det allra vanligaste misstaget man begår här är ju ofta att man glömmer mål och fokusområden. De allra flesta affärsplaner som jag tittar på har en vision, en strategi och sen en mängd aktiviteter. Och vad som händer då, det är att man försöker hitta aktiviteter på förhand som ska nå en viss strategi. Men det är ju så att marknaden förändras och så vidare, så man kan inte på förhand veta vilka aktiviteter som finns. Det vill säga, det finns några aktiviteter som på förhand är definierbara nyckelaktiviteter. Men genom att styra mot tydliga mål och skapa det som en brygga mellan strategi och aktiviteter, så blir det ju lättare för en organisation att faktiskt kontinuerligt hitta de mest relevanta besluten och aktiviteterna som faktiskt driver bolaget mot sitt mål. Det vill säga, vad jag vill att ni ska ta med er härifrån idag, det är ett par saker. Ett, mål och fokusområden, det är den absolut mest naturliga bryggan för att översätta strategi till aktiviteter. Och två, identifiera inte för många aktiviteter på förhand, utan låt människor styra mot mål och därmed så kommer aktiviteterna av sig själv. Testa av den här på era affärsplaner idag och titta hur ni ligger till. Lycka till!